Hejsan alla glada och välkomna till avsnitt 3 på säsong 1 av Bluebell Legacy som heter Nya vänner. Välkommen hem till Vilma som står här och känner sig oerhört uttråkad när hon har kommit hem från jobbet. Jag tror inte riktigt att det här är Vilmas grej. Vi kanske måste byta jobb för henne. För hon blir, jag har liksom satt henne på att hon ska vara förtjust i plantor. Och hon blir glad när hon planterar. Och hon blir glad kring växter och sånt. Men när hon tänker på jobbet så är hon så uttråkad. Så jag har nog gjort ett misstag. Så vi får se. Om vi byter jobb på henne. För det är ju inget roligt att ha en uttråkad sim. Nej, så är det. I det här avsnittet kommer vi åka runt en hel del. Och besöka olika världar. Bli bjuden på dejt. Och skaffa en mängd nya vänner. Nu åkte hon upp till skogen i Hönsevad och ställde sig och grilla för hon var lite hungrig. Ja, hon lagade riktigt mycket mat. Kanske vi ska sätta in det i våran lilla katalog och så äta upp det som vi har på tallriken då. Nu behöver hon ju också då snart gå på toaletten. Ser vi här. Finns det inget sånt där toaletthus, en allmän toalett i närheten. Ja, titta. Där kommer det någon gående. Jag vill ju att hon ska få vara mer i naturen. Gärna prova på de här små sakerna som finns i Hönsevad. Att plantera stora sådana här gigantiska pumpor till exempel. Eller auberginer eller sådana saker. Bli vän med lite fåglar, kanske med några kaniner, kanske med några rävar. För att jag har liksom fått för mig att hon är en sån här outdoorsy person. Ska vi se. Nu ger vi dem en liten gåva. Då kom de till och med fram och satte sig i handen på henne. Gud, så mysigt. Här uppe vet jag att det brukar växa sådana här chokladbär och svampar. Alla möjliga svampar. Och de brukar växa inne i den där lilla delen av ruinen. Men de gör det oftast på natten. Men här fanns det i alla fall bär. Och titta, en sån fin. Jag pekade lite på den. Rävar är ett av mina favoritdjur. Och där fanns det ju en liten uthuggen räv i sten. Så gulligt. Och det finns ju en lya också där uppe. Men nu börjar det bli panik med toalett. Och där hittade jag en sån här liten allmän toalett. Som hon skulle kunna få springa och gå på då. Det är ju en bit att springa. Och det tar en faslig tid när hon ska undersöka och fotografera. Men nu plockade hon i alla fall sån här chokladbär. Nu tar vi och speedar upp farten lite. Hoppas att hon hinner. För nu är det bra rött på toa behovet här. Kissa inte på dig. Nej, hon hinner. Ja. Och så fanns det något litet hål vi kunde gräva i. Ja, men nu är det så där igen. Hon är inte en fantast av att gå på public restrooms. Inte våra Vilma. Hon vill inte gå på sådana toaletter. Hon vill helst gå på sin egen fina toalett. Ska vi se om hon hittar en kapsel och vad som kan finnas i den kapseln då. Nu är det tv-säsongspremiären hade det ju varit och den blev fruktansvärd för henne för hon tittade inte på den. Hon var istället ute i skogen och letade efter chokladbär och svamp. Men idag har det blivit kärleksdagen minsann. Ja. Då ska vi se vad som händer på den. Kanske hon kan titta i sin lilla kompiskatalog om hon ska ta och bjuda ut hon kanske. Varför inte?
se om vi kan skörda eller plantera någonting. Nu är det ju snart sommar och då torde vissa av de här växterna vara ur säsong. Undrar vad man gör då? Ja, man kanske tar det där alternativet att rycka upp plantan. Så man kan plantera någonting som är i säsong istället. Men nu skördar hon lite svampar. Ja, hon mår rätt så bra. Nu har hon klätt på sig jobbkläderna. Ja, och där ringer den där otrogna lilla snubben Scott. Han stötte på en tidigare sim som jag också har haft, fastän han är gift. Och nu var det något som kom bort på jobbet igen, något sånt här testkit. Ja, nu fick hon en befordran på jobbet. Men hon känner sig väldigt smutsig nu. Nej, någon bäs orkar jag inte prata med. Hon ska alltid bara ha pengar för att man ska bli lika lycklig som hon. Och så får man aldrig någonting tillbaka igen. Så det struntar vi i. Och nu har våra taråplantor vuxit upp. De där med stora blad närmast postlådan där. Då kan hon ju ta lite kort på den. Ja, vad var det som fanns inne i den här lilla kapseln då? Ja, det var bara någon liten samlardocka som var värd bara 25 sindaler. Inte mycket att hänga i julgranen. Men nu börjar hon få en hel del grodor, så nu kan vi sälja av några. Så nu har hon 379 sindaler. Fältassistent har hon blivit befordrad till nu. Men som sagt, hon är uttråkad så fort hon är på jobbet och när hon kommer hem. Så vi struntar i det. Vi låter henne få ett nytt jobb istället, tycker jag. Och eftersom hon är bokmal så kanske ett jobb så som mitt skulle passa. Nu sa hon i alla fall upp sig. Och så ska vi leta efter ett nytt jobb. Det finns ju inom utbildning. Det vet jag ju. Så att, ja, vi testar det då. Om hon vill bli lärare. Nu skulle hon visa framfötterna genom att undervisa någon online. Ursäkta mig. Men för det kommer hon nog behöva ha en dator. Jaha, det har vi inte råd med, säger ni. Det undrar om det går att göra det via telefonen då. Man kan ge lektioner via telefonen. Nej. Såg ni vad jag såg? Kändisen som hon hälsade på i förra avsnittet har bjudit ut henne på dejt på kärleksdagen. Ska det kanske bli våran partner? En riktig tvättäkta kändis. Ja, om han flyttar in till oss, då torde vi få en hel del slantar och kunna bygga upp vårat fina hus med. Ja, här svävar det lite i hjärtan. Nu är det viktigt att vi lär känna honom då. Ge honom en komplimang för att du tycker att han är attraktiv. Ja, frågan är ju om han är så himla attraktiv. Men kändisar kanske lätt kan vara lite uppblåsta. Det känns ju lite som att han... Ja, men det var lite hjärtan igen. Men det var lite negativa känslor också där. Ska vi se. Ja, de kan kramas lite kanske. Kanske man kan ta kort tillsammans. Det brukar göra att man blir bättre vänner. Undrar, skulle gärna vilja ha det där alternativet att de går ut och stjärnskådar eller molnskådar eller något. Det brukar vara dunder för att bli riktigt goda vänner och sen bygga kärlek på det. Ja, undrar hur det skulle vara. Åh, det kom redan upp att man kunde kyssas. Nej. Det hade han ingen lust med. Okej. Allt det här är ju bara kändisgrejer hela tiden. Be om en autograf. Be om att få ta kort och få en selfie med honom. Och,
och sådana där saker. Nej, jag vet inte. Det kanske inte är någon större hit att ha honom som en partner. Det hade nog varit rätt bra ekonomiskt sett. Det tror jag. Men ja, det finns ju en faslig massa andra personer här. Och vem säger att det måste vara en man som man träffar? Man kan lika gärna kan träffa ett fruntimmer. Vem vet? Jag har ju inte bestämt om att det måste vara en man och en kvinna. Man kan ju väl sätta lite egna regler också, tycker jag allt. Jag tycker att det första barnet som föds eller adopteras i den här Legacy Challengen är den som ska ta över. Vare sig det är en pojke eller en flicka. Ja, nu står vi och viskar och flirtar med någon annan snubbe istället. Ja, det går väl också bra. Måste ju lägga ut lite krokar här, säger vi. Det är ju nämligen kort livsspann. Åh, vad var du för snubbe? Du var väl rätt söt. Han är skorfen där. Vi kan i alla fall presentera oss lite. Tjenare, tjenare. Hänger du ofta här? Eller tjenare, kexet, står du där och smular? Ja, det kanske han sa till henne. För hon är ju väldigt söt. Så kan du ju göra hans dag lite lyckligare. Han verkar ju väldigt charmig, den där. Ska du ge honom en liten present? Nej. Ja, varför inte? Vi kan väl... Nu gick han iväg. Eller nej, han kom närmare. Det var ju himla bra. Nu ska vi se vad vi kan hitta på för skoj. Åh, titta, de sjunger om kärleksdagar och kastar konfetti. Det är ju lite mysigt. Det kanske kan bli något det här. Vem vet? Ja, samtala med någon är ju i alla fall bra. Vi vet att han är singel. Det är nummer ett positivt. Mycket bra där, tycker jag. Någon annan här i hörnan som tänker på mat? Men lilla deprimerade du som sätter dig mitt emot mig. Nej men aje! Hör du, rynkbak? Varför slår du på mig för? Jag har väl inte gjort något? Nej, man får tydligen inte stöta på den karn för henne i alla fall. Ja. Nu ska vi se. Hon behöver äta, hon behöver gå på toa och hon behöver sova. Ja, det här var utpumpande. Kissa nummer ett, sova nummer två. Jag tror inte hon hinner hem, så hon får ta en liten tupplur på parkbänken där utanför. Så får vi se. Tvätta händerna. Mycket bra, gubban. Ja, kärleksdagen var fruktansvärd. Ja, ja. Så får det vara. Kanske du har träffat någon tilltänkt där. Den där killen i skarfen, där blå skarfen. Han var ju rätt charmerande faktiskt. Och ni pratade ju en stund. Det kanske skulle kunna bli något. Vem vet. Ja, du är fortfarande jättetrött. Men nu får du springa hem så du får sova i din sköna säng istället för på en kall parkbänk. Dagens avsnitt är långt, mina vänner. Riktigt långt. Jag spelade in den i 3 omgångar. Och när jag satte ihop omgång 1 och 2 så blev det sånt konstigt avbrott. Så att då satte jag dit del 3 också. Plus att jag speedade upp det på dubbel hastighet. Och det var ändå 45 minuter långt avsnitt. Så det här är verkligen ett avsnitt där det kommer att hända massor med saker. Och här har hon sin lilla dust bunny. Och hade hon den förut? Nej, det hade hon väl inte. Men hon bor i ett sånt här litet hus och de har blivit vänner väldigt snabbt, de här. Ja, hon heter i alla fall Theo. Om jag inte minns fel.
för mig att jag döpte den till Theo. Ja, ser ni. Den heter Theo. Nu ska hon käka lite mat. Så att hon är ju väldigt hungrig. Ja, nu ringer den där Simon Scott igen. Ringer till varenda fruntimme jag har i den här världen, tycker jag. Jag vet inte om det är så himla bra mellan honom och hans fru. Men enligt mina premisser så gör man slut med den man är ihop med först innan man går till nästa. Eller? Om båda två är med på det så kan man väl ha en öppen relation. Men det är inget för mig. Nej. Nu ska vi se om vi kan mata och klappa och hålla på med den där Theo så att han hittar något fint åt oss. Och nu ska vi sälja lite växter när hon har fått äta upp sin frukost. Och nu ser det ut som det är små flugor på mina plantor också. Jaha, här kommer nästa snubbe gående. Och vem är du då? Mm. Ja, det börjar bli lite smutsigt här inne, säger de båda två. De kan ju ändå sätta sig ner, för han verkar väldigt fokuserad, den här mannen. Han hade ju väldigt hårsvall som påminner lite om Vilmas, måste jag säga. Men vad är det för polisonger han har? Ja. Det är alltid bra att skaffa nya vänner. Och nu har det blivit loppmarknad i stan också. Loppmarknaden, den tycker jag är skojig. Faktiskt. Där har jag köpt många saker till mina simmar som har kört Rags to Riches utmaningar. Mm. Där kan man skaffa sig några fynd. Och nu sprayar vi bort alla de här insekterna som är på våra plantor. Ja, nu hittade våran söta kanin en liten leksak. Det var inte så mycket att hänga i julgran kanske, men ja. Jaha, du tar dig friheter att ligga i min säng. Ja, nu ringer Simeon och undrar om jag vill följa med till loppmarknaden. Eller om Vilma vill följa med till loppmarknaden. Mm, det kan vi väl göra. Trots att det var en annan snubbe som låg i våran säng och kollade på våran TV. Ja, ja. Han går väl hem någon gång. Finns ju inte så mycket att bli av med i vårt hushåll i alla fall. Ja, nu berättade vi något fantastiskt. Och så kan vi skoja lite om att vi skulle bli ihop kanske. Och se vad han tycker om det. Ja, han såg ju rätt så glad ut. Ja, ska vi se då. Nej, det här var ju ingen loppmarknad. Mm. Nej, det här var ju någon kärleksmarknad. Ingen marknad heller, det kanske är. Ja, det är ju kärleksdagen. Och här är ju uppgiften då att man ska träffa på folk. Och hälsa på olika människor. Det står att jag ska hälsa på och träffa två andra människor. Ja, nu har jag träffat en. Men nu är hon toanödig igen. Så nu måste hon gå upp, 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 Akira Kibo. Mm. Ung vuxen, precis som Vilma. Nej men oj, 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 oj. Ja, det här kanske visar hurdan min smak var när jag var yngre. Och där sitter han som vi gick hit med, ja. Just det, ja. Mm. Ja. Ja, ja. Vilma, det är bara att köra alla kort öppna, vet du. Hur många som helst. Vi har kort livsspann här och han ser ut att ha väldigt trevligt med en annan tjej här nu, så det gör väl kanske ingenting. Och han var ju faktiskt vuxen. Då blir han ju gammal när du är vuxen. Och hur, vem vet om han kanske är på sluttampen av vuxenheten och snart blir gammal och en äldre. Så hinner han inte få några barn och sånt. Kanske är bättre om man tar någon som är jämnårig. Jag vet inte riktigt. Ja, den här Simon. Han verkar ju trevlig att ha kontakt med i alla fall. Det kan vi tycka. Det sitter ju en väldigt söt tjej framför också som vi kan prata lite med. Mm. Det är väl här som vi pratar om drömmar. Vi låtsas att vi har haft henne i våra drömmar nämligen.
Så får vi se. Vi lägger ut linor till höger och vänster. Men alltså, var är den där snygga snubben någonstans? Åh, oh, kolla, nu har han tagit av sig jackan också. Akira. Mm-hmm. Det skulle kunna vara något kanske. Prata lite med honom också. Så vi kan lära känna honom lite. Det skulle vara kul. Aha, han är romantiker. Intressant. Charmig blandning av söta Vilma. Med den fantastiska ljusbruna hudfärgen. Och sen han som är asiat. Mm. Skulle kanske bli söta bebisar. Ska du viska någon fantastisk nyhet till honom också? Kolla, man kan skörda saker här. Och man kan måla också. Nu går vi och så försöker vi att skörda allt som finns. Mm-hmm, mm-hmm. Det är rosor och... Är det sådana där dragonfruits? Nej, nej, nej. Det är sådana som man måste ympa för att det ska bli... Aha, om jag trycker på det här. Det här är ju sånt där kärlekste. Men då kommer säkert Simeon. För det var ju honom vi gick dit med. Nej, men vi ska kanske inte bli så kära. Jag var ju mer ute efter att den här snubben skulle bli kär i mig. Var tog han vägen nu igen då? Nej, inte den där. Inte Ted. Var är han? Där är Akira. Han är vid andra bordet. Ja, vet ni, gott folk. Jag tror att jag har valt nu. Jag ska nog försöka satsa på den här Akira-snubben. Mm. Ja, men nog, nu känner du dig lite flörtig, tror jag allt. Flörtig flört, pussy puss. Oj, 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 vad det poppar upp människor. Ni stör min view här. Flytta på er. Det här är mina simmar. Jag måste ha lite koll här. Kan ni snälla sluta gå mitt emellan oss när vi står här och flörtar? Aha, aha. Oj. Det här gick fort. Oj, oj, oj. Men, lever man på kort livslängd så är det bara att snabba på. Ja. Härligt. Nej, men nu gick han. Nu gick han hem. Eller var det någon annan som gick hem? Mm. Ska vi se. Ja, då har vi nästa brud som vi kan sitta och titta på lite grann. Hon var också väldigt söt. Samma underbara hudfärg som Vilma. Så fint. Nu ska vi skvallra lite om sakuratens teet som man kan dricka så man får det här rosa skimret. Nu ska vi fråga om hon är singel och kolla det. Oj, vad vi kastar konfetti överallt. Ja, då har vi nästa tjej som sitter. Men nej, nu får det vara nog. För vi har faktiskt valt. Vi har valt Akira. Så får vi se vad som händer. Om han går med på den saken. Och vad tog Vilma? Ja, där var hon. Vad tog hon vägen? I vissa vinklar så är det liksom... Allting bara försvinner när man rattar runt. Ibland kan man ligga i luft och så finns ingen säng kvar. Och så är man på en annan vinkel och så är sängen tillbaka igen. Nu ser man ju inte hyllan som tvn står på. Det ser ut som den håller på att sväva i luften. Men det finns en hylla där under. Nu tittar hon på lite tv. Och sen så ska hon... Mata Theo. Kanske klappa och gosa lite med Theo. Men jag tror att Vilma måste köpa sig en dammsugare. Jag har ju tittat på en... Åh, nu blir de riktigt goda vänner. Det har jag haft förut. Den kan leva i jätterena miljöer. Och man kan till och med dammsuga runt omkring utan att den blir uppdammsugad. Underbart! Man kan ha den som ett litet husdjur. Ja. Tycker jag låter som ett jättebra alternativ. Så låter vi Vilma laga lite Yorkshire pudding. Och få en smaskig måltid. Ja, nu ska hon... Och nu har hon fått ett jobb som hon ska göra. Hon ska sätta betyg på elevers uppgifter.
Ja, och för det så behöver hon ha ett bord och en stol och en dator. Hur i hela gott folk ska vi ha råd med det här? Jag tittar på en annan, eller på en youtuber som heter Malixa, som håller på med just samma utmaning som jag gör nu. Och hon har gjort flera säsonger. Men hon spelar en hel del off-camera. Alltså utan att spela in och visa. Och hennes simmar har så fasligt mycket pengar hela tiden. Och jag bara undrar hur det är möjligt. Nej, det räckte inte med ett bord. Hon kan inte rätta uppgifter ändå. Hon måste ha en dator. Men vi har ju ingen möjlighet till att köpa en dator. Jag tror den billigaste datorn kostar 800, den där stora klumpen. Då kan man nästan spara 200 kronor till för att kunna köpa en sån här bärbar dator så att man kan ha med sig den överallt. Och titta, nu har det blivit sommar. Åh, så skojigt. Men årstiderna svischar förbi. 7 dagar på varje årstid. Det gör att på 28 dagar så blir hon en vuxen. Ja, det här får vi lösa. Och titta, nu hittade den en liten ädelsten. Det såg ut som en stor ädelsten, men den var tyvärr bara värd 30 simdaler. Nu ska vi se. En dator. Jag har inte råd. Det går inte. Varför går jag dit och ens tittar? Jag kommer inte kunna rätta uppgifter från mina elever på en liten kaninplatta. Nu säljer vi så mycket som möjligt för att få upp lite pengar. Och det är här jag tror att vi måste börja plocka bort plantorna som inte växer alls. Så rycka upp plantan. För att få lite mer plats för att odla sånt som är i säsong nu, som växer på sommaren. Ska du relaxa lite? Trodde du, ja. Jag tycker definitivt, och där är han. Ja, Simon har också inte rosa på sig. Jag tror vi behöver åka iväg lite. Vi måste få ihop pengar. Såg ni där jag klickade på en av de där små plantorna och den var ur säsong. Om vi åker till Evergreen Harbor, för här på sjösidan så är det ett skräpigt tillhåll. Det är väl meningen att det ska bli någon lite mer allmän yta när man spelar i Evergreen Harbor och kan välja det på den här tavlan som blinkar. Då kan man städa upp om man kan få det till att det blir någonting för växter eller för en allmän yta och sådär. I en annan safe file som jag har så har jag faktiskt ordnat till det ganska gulligt med flera sopcontainrar, avdelningar för där man kan sätta trasiga spisar och trasiga kylskåp, och så har jag gjort ett litet kök här nere med några toaletter också och lite saker som man kan hitta på övervåningen, spela schack och lyssna på musik och lite sånt, så att det blir lite mer en plats dit människor kan komma och umgås. Det funderar jag på att göra med den här tomten också i den här världen. Så att det blir lite roligare att vara här. För just den här tomten är så användbar, tycker jag. Ja, hon hittar ju lite grejer. Man har robotdelar och lite pengar och lite sånt. Så om vi rusar tillbaka hem så hon ska få duscha. För nu är hon lite äcklig efter allt grävande i soptunnor. Så om... Oj. Nu vill han gå på... träffa oss och gå på den här flea market loppisen. Och vi som är så skitiga. Usch, det är ju pinsamt. Så pinsamt. Så hoppa in här snabbt. Okej, du kunde inte tvätta händerna där inne för det var killarnas. Men hoppa hit och gå in på tjejernas. Rör på påkarna. Så han inte sticker härifrån. Ja, nu ringer Kim igen. Men jag har inte tid för dig nu. Jag måste borsta tänderna och tvätta händerna.
tusen gånger om. Så att jag kan gå och prata lite mer med min tilltänkte make. Oj, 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 det går segt det här med att bli renare utav det där. Kom igen, kom igen, kom igen. Nu speedar vi på här lite. Snälla Akira, gå in någonstans. Ja, vi vill ju bara fräscha till oss lite. Ja, kolla nu. Jaha. Nu är den andra snubben som vi kollade på först. Frågade om han skulle gå ut med någon Leslie. Ja, det får han väl göra. För jag har bestämt att jag ska gå ut med den här Akira. Nu sitter han och snackar med jultomten. Det här är skoj. Akira Kabo. Kibo, ja. Du får ta och byta namn sen när vi gifter oss. Eller ja, värst var jag var självsäker. Jag menar, om du vill gifta dig med mig förstås. Oh, nu är hon så där trött igen. Oh. Uppgiften nu när vi är på loppmarknaden, det är i alla fall att köpa en sak. Men det är inte lika viktigt som att flytta vidare lite med den här snubben. Han har snygg frisyr alltså. Jag gillar ju när killar är långhåriga och det där är lite läckert. Undrar hur det skulle se ut om han släppte ut håret. Nej men Vilma, du ska inte sätta dig där, du ska vara med honom. Kom igen. Åh, ska vi pussas lite under misteln? Ja, här svävar hjärtan. Ska ni dansa lite tillsammans då? Det står det väldigt, dansa med Akira. Ska vi ge honom en romantisk gåva? Har du någonting som är romantiskt att ge bort, Vilma? Du har inte så mycket i din katalog, tycker jag. Varning, varning, Vilma. Tjej till vänster, tjej till vänster. Nej, han gick ifrån henne. Det var bra. Dancing is terrible. Nej, det tycker du inte alls. Du tycker dansa är kul. Dansa är gulligt. Och roligt. Och nu ska vi charma honom big time. Här kramas vi lite och pussas lite och oj, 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 vad den där håller på. Get a room, tänker hon här nere i hörnan. Ja, fniss, fniss. Ung kärlek. Det här går ju riktigt bra. Men nu tycker Vilma att det är dags för att käka någonting. Vi kan ju beställa någon liten mat här inne i det här fina ståndet. Och så kan vi låsa lite slängpussar till honom. Jag önskar att timmarna liksom kunde gå med varandra. Så om hon gick och satte sig så skulle han komma efter. Ja, precis. Oh, puss i puss. Åh, oh, du ser så bra ut älskling. Åh, oh, du då älskling. Jag har aldrig känt så här intensivt för någon i hela mitt liv. Oj, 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 vad trött hon är. Fastän hon är ute och har skoj med en så snygg karl så tycker hon inte att det här är roligt. Vad behöver den här bruden egentligen? Jag vet ju att hennes ask to be boyfriend. Ja, ja, kör, kör. Fråga om han vill bli din pojkvän. Ska vi se, ska vi se. Vill du? Ja, det vill du. Underbart, underbart. Gott folk, vi har våran tilltänkta partner. Han får byta namn till Bluebell helt enkelt. Eller det spelar inte så stor roll vad han heter i efternamn. Det är inte viktigt. Så länge barnen heter samma sak som Vilma. Så ska vi se. Undrar var han bor någonstans. Undrar om han får med sig lite cash om vi ber honom flytta in sen. Nu köpte Vilma en lampa. Och nu får du allt ta och gå hemma, så bruden. Ja, du kanske ska sova lite på den här parkbänken också först. Annars så däckar du väl du innan du har kommit hem, tror jag. Men det här var väl en produktiv kväll, måste jag säga. Grattis Vilma, du har skaffat dig en pojkvän. Det är fantastiskt. Så sover du på den här vackra lilla bänken. Åh, nu är hon fortfarande flörtig när hon vaknar. Ja, nu får hon komma hem och gå och lägga sig på riktigt. Åh, så skönt att få sova lite. Här hade det ju varit ett perfekt avslut på den här videon. Men det var mitt inne i en del. Jag hade spelat in tre delar.
En del på 15, en del på 59 minuter och en del på 19 minuter. Och det här var liksom mitt inne i 59 minuters inspelningen. Så det gick liksom inte att klippa här. Vilket jag annars gärna hade gjort. Men ja, vi får väl se. Vad hittade vi nu då när vi var och grävde i containrar? Ja. Oj, kolla, vi har över 1000. Vi har över 1000. Sälj den där lilla skrutt-tvn också. Vi har en jättefin pingvin-tv. Nu kan hon köpa sin laptop. Men vi har inte råd att bygga ut huset ännu. Ja, vi tar den där Strangerville-laptopen. Den blir bra. Nu borde hon kunna rätta elevers läxor och sätta betyg och sånt. Vi flyttar runt lite. Och vi tar och sätter... Nej, vi måste ha Move Object på. Om vi gör badrummet lite mindre. Om vi tränger ihop allting. Vi sätter duschen där i mitten. Det där borde funka. Så skulle vi kunna kanske få plats med... Nej, det kommer inte funka. Vi får helt enkelt sätta bordet här ute och så får det vara under tak. Ja, men då kan vi lika gärna flytta tillbaka allting igen så behövs det inte trängas så mycket. Ja, så får det vara. Då ska vi se. Då får du sova. Och man ser hur hon snarkar genom fönstret. Vi gick hon upp och så gick hon och la sig igen. Mysko. Och vilken tur att vi flyttade på datorn. Annars hade den varit förstörd nu. Oj vad hon var spänd. Det var liksom inget som var roligt. Okej, gå ut i det regnet. Sätt dig under ditt utskjutande tak och spela lite blickblock eller någonting. Hon ska inte hitta. Här kunde man ju välja då. Ett av hennes uppdrag var ju att ha lektioner med en elev online. Och nu kunde man välja på en faslig massa saker. På att ha en lektion i hälsa eller i matlagning. Det fanns många saker man kunde välja på. Och jag tror att den här gången så valde jag hälsa. Ja, nu är hon riktigt hungrig också. Så nu känner hon sig lite obekväm här. Tar och... Titta, nu blev hon glad. Kolla, hon jobbar och nu blir hon glad. Okej. Vilma, du är en lärare. Men nu behöver du äta och gå på toa också. Men ja, du sitter här. Svidar vi på lite då. Sitter här och rättar uppgifter. Och nu måste du duscha också. Och käre värld. Nej, vi får jobba hemifrån idag för det hade redan blivit morgon och hon skulle till jobbet om en timme. Det går inte för sig. Hon får jobba hemifrån. Och nu fick hon 175 kronor för att hon hade rättat den där elevens uppsats till exempel. Eller läxa. Så, nu får hon ta och gå på toa och så får hon ta sig en liten dusch. Och så får hon ta och fixa lite frukost. Så hon får någonting i magen för nu är hon riktigt hungrig. Men det där som jag sa tidigare. Om att Malixa som jag tittar på. Verkligen kan bygga ut sitt hus mellan varje avsnitt. Jag undrar hur det är möjligt. Eftersom jag får in så fasligt lite pengar. Kanske blir så när hon flyttar ihop med någon att hon fick en rejäl summa. Vem är den här Marcus Flex? Nej, det har vi inte tid för. Laga lite mat nu Vilma och sen så tar du hand om Theo lite. Kanske han kan hitta något kul. Nu fick hon matlagningsskill nummer 2. Eller nivå 2. Vad skulle hon göra där? Det hann jag inte se nu när jag sitter här och gör en voiceover. Hon kan ju läsa lite. Det får ju upp hennes skoj.
hon tycker läsning är roligt. Och nu var ju brevbäraren där också. Och räkningarna hade blivit levererade till oss. Tack för den du. Jag tror inte vi kan betala det, ser du. Kan man göra något annat nu då? Ja, men nu gör vi en lesson plan. Herrejösses att min svenska är så dålig. En lektionsplanering gör vi. Så att det är en av uppgifterna att man ska göra lektionsplaneringar. Och då gör vi det. Sånt tycker jag är kul att göra i verkliga livet. Riktigt skojigt. Nu fick hon logikfärdighet. Det är också bra. Och hon är lycklig. Vilken skillnad, Vilma. Det är bara att inse. Vilma Bluebell, läraren. Det är fint det. Jag tycker man ska få jobba med vad man vill. Jag tycker man ska stötta unga människor och barn i att jobba med något som man verkligen trivs med. Jaha, vad vill den här Kazuya? Ja, du kan gå på dejt med någon Leslie. Det blir bra. När hon har gjort klart det där så borde det plinga till där i. För då borde väl någonting utav det där vi ska göra. Titta, nu var det färdigt. Då fick vi 88 simdaler. Och sen så kan vi helt enkelt sova lite, fixa lite och snart ska vi väl kanske gå till jobbet. Nu är humorfestivalen i stan också. Men om vi fortsätter och lär elever saker online, då borde vi få mer pengar vid varje sån här färdighet. När vi går upp en färdighet eller avslutar ett jobb. Hade vi disk här ute vid datorn? När hade vi det? Och vad vill du nu då, Simeon? Nej, vi orkar inte prata med dig just nu. Vi fixar vidare på våran lilla dammkanin istället. Vad är det vi ska undersöka någonting? Ja, nu fick vi 26 simdaler av våran lilla kanin här. Kan vi sälja allt som växer? Och sen kan vi väl ta och börja rycka upp plantor. För de där växer inte mer. Det är svampar och de är ur säsong. Ska vi laga någonting annat nu? Vi behöver äta något. Undrar hur mycket det var i räkningar som vi skulle betala. Tror inte vi har råd i alla fall. Smaskigt. Det ser ut som någon sån här ostmacka eller någonting som hon har gjort. Nu ska jag klicka i att hon ska rycka upp alla plantor här då. Nej, men den där behöver du inte rycka upp. Den är ju... Vänta lite här nu. Stod det inte sommar på dem? Ja, det är min syn fastän jag har fått nya glasögon. Ja, men när man sitter i soffan så blir det svårare för mig. Men det verkar ju onekligen som att de inte är i säsong eftersom de inte blir vattnade eller något. Nu kan vi plantera dit lite rosor och sånt istället. Som vi fixade på den här ena festivalen som vi var på. Med kärleksdagen. Ja, nu har ni orkat titta väldigt länge på Vilma och hennes påhitt. Mycket imponerande om ni har lyckats titta ända till slutet. Ja, för nu är det mindre än en minut kvar av det här avsnittet. Men vi har ju kommit en bit på väg i alla fall. Och jag lägger ut den fast det är söndag. Bara för att jag vill att det ska hända någonting. Ja, nu ska hon strax gå till jobbet. Så jag vill bara tacka
er alla som orkar titta 45 minuter och önska er en underbar söndag och hoppas att vi ses i nästa avsnitt. Tryck gärna på tummen upp och lämna en kommentar. Ha det gott. Hej då!